Imorgon onsdag införs en säkerhetszon i Hageby i Norrköping. Syftet är att öka tryggheten efter det dubbelmord som skedde i området i måndags. Det är första säkerhetszonen som införs i Sverige efter att den nya lagen trädde i kraft den 28 mars i år. Lagen hade inte varit möjlig om oppositionen hade styrt då Socialdemokraterna röstade nej till säkerhetszoner i riksdagen i april. Säkerhetszon eller visitationszon som det även kallas kommer att innebära att polisen får utökade befogenheter att kroppsvisitera människor samt genomsöka transportmedel för att söka efter vapen och andra farliga föremål. Säkerhetszonen får vara i maximalt 2 veckor åt gången. Hör Sofia Jarl, kommunstyrelsens ordförande för Moderaterna i Norrköping, om hur hon ser på införandet av en säkerhetszon i Hageby. Tror du att det här kommer medföra ökad trygghet i området? Ja, vi får väl se. Vi får väl utvärdera efter de här 2 veckorna tillsammans med polisen vad det här hjälpmedlet eller den här verktyget gav. Jag tror ju att alla Norrköpingsbor i dagsläget och i det läge som vi är med de trygghetsproblem som orsakas av den här kriminella gängen, så tror jag att alla är väldigt öppna för att pröva nya metoder. Och det är svårt att säga, det här är första gången införs i Sverige. Och det är svårt att säga nu och spekulera i om det blir bra. Men jag tycker att det är bra att vi har en framåtlutad polisledning som fattar det här beslutet idag och inför den här zonen. Vad tar ni till för ytterligare åtgärder i Norrköping för att komma till bukt med den här brottsligheten? Vi har ju massa olika åtgärder pågående och jobbat väldigt intensivt senaste 1,5 året under den här mandatperioden. Och det är ju tillsammans med polisen i huvudsak. Till exempel så har vi etablerat en ny enhet som med 17 årsarbetare som bara jobbar med ungdomar i normbrytande beteende. Vi har föräldrautbildningar, vi jobbar med kameror, vi jobbar med narkotikahundar i gymnasieskolor. Vi har beslut om fler ordningsvakter i city för att öka trygghet. Så det är det är väldigt mycket åtgärder överlag som vi har vidtagit som kommunledning, men tillsammans med polisen då, i samarbete med polisen. Stort tack, Sofia Jarl. Tack.